det är dags att börja snart. Oj. Ni har redan kommit, vad kul. Hejsan på er, Jan-Erik Heister här. Även kalla årskort SE. När jag ute och åker tåg. Jag gör inte just för ögonblicket när jag sitter hemma i min lägenhet här på Nynäsvägen 84 i Haninge. Ja. Och väntar på lite bättre tider, vilket i mitt perspektiv är att bli vaccinerad. Det är väl det som jag ser fram emot just nu. Jag har ju då den 15 februari som en slags tankedag när det ska ske. Det är ju ingenting som vi, vare sig jag eller någon annan egentligen vet. Det hänger ju på så väldigt mycket, men man måste ju ha en tankedag att det refererar att hänga upp sig på. Och det är ju den 15 februari. Vi skulle ju bli vaccinerade i alla fall under februari månad. Och tyckte jag, då tar jag mitt emellan den första och sista. Då blir det den 15. Ja, så är det. Vi får se var det landar någonstans. Vi tar och njuter av dagarna ända fram till dess. Framförallt kanske ännu mer efter det. Igår hade jag en måndagssnack och den blev lite för lång, skulle jag säga. Över 30 minuter. Det var nästan för mycket. Jag ber om ursäkt för jag tog er tid i anspråk för ni lyssnade, tittade inte på hela. Nej, det gjorde ni kanske rätt i. Det var kul att ni kunde titta lite grann en liten stund i alla fall. Då. Det var ju skojigt, va? Ja, det var det då. Ja. Vi ska försöka vara lite snabbare nu, va? Vi kan inte jag får inte förbruka allt för mycket av ert privatliv. Nej, det går inte att göra så. Men det säkrar jag i onödan i alla fall då. Jag gjorde dessutom en livesändning efteråt också. Bara för att liksom strula till det ännu mer. Ja, jag gick lite efter, för det blir ju före för ett perspektiv. Jag redigerar ju filmen och laddar upp den efteråt. Men jag gjorde i alla fall efter att jag spelat in själva inspelningen, så gjorde jag en livesändning. Bäst bara för att testa för skojs skull. Det var någon som hade föreslagit att jag skulle göra liveinspelning. Och det tyckte jag gick bra, både tekniskt och kanske även också i viss mån innehållsmässigt. Men det var ju er förtjänst därför att det kommenterades så trevligt. Men rent tekniskt så tyckte jag att det blev bra. Jag tittade på den efter, det kan ju ni göra också då. Och kvaliteten blev ju nästan lika bra som jag spelar in här, va? Rent tekniskt. Det enda skillnaden, alltså upplösningen blir nästan lika bra. Enda skillnaden är att när jag rör på händer och sånt så märker man att det inte så... Jag tror att de har 15 bilder per sekund eller någonting sånt där. Man märker att det blir lite suddigt. Jag gör så här, va? Ja, det är det. Men jag får låta bli att göra så här då. Så jag gör inte så här längre. Nej, men det blir på det. Nu sitter jag ju under nästan till ideella förhållanden. Jag har konstlampor som lyser på mig. Jag har ett snabbt wifi här. Och det är lugnt och skönt och tyst, ingen som stör. Undrar det blir när man kör via mobil, till exempel mobilt bredband ute på stan eller så. Men det ska vi nu prova någon gång så det funkar också. Det kanske går lika bra det och det blir jättefint. Tidigare blev bilden så här lite halvbra, va? Men det kan ju bero på det att man har förbättrat tekniken. Vi får se vad som händer, men det var kul att göra det där experimentet. Och det blir säkerligen några fler sådana här livesändningar också. Det är kul att göra sådana också. Då får man lite bättre dynamik i kontakten med er. Så var det med det. Vi börjar som vi alltid brukar göra med filmerna då. Jag har laddat upp ska vi tänka efter här. Jo, det var tidigare då så laddade jag upp en film från en station då. Jag fick titta i mina papper så jag inte tappar bort mig. Och vi ser filmen här då. Och den var då ifrån Linköping då. Och det var väldigt många som gissade. Det var väl någon enstaka som inte riktigt hade gissat rätt. Men annars var de flesta gjort det. Och det var en trevlig film tyckte jag. Och så var det en trevlig station och så var det trevligt väder. Nu när det är så här lite kallt och ruggigt och så då vill man gärna liksom redigera och titta på bilder med solsken och folk som går utan masker eller vad heter det? Ja, masker, det är inte masker, det heter munskydd då. Masker på engelska heter munskydd och så. Man vill liksom se glada, trevliga människor. Det blir att jag redigerar den typen av filmer då, ja. Så är det, det bryr mig inte om vilket tåg det är egentligen. Bara se glada människor och solsken och så, ja. Så var det med det. Det var från Linköping i alla fall då. Ja. Sen så laddade jag upp då idag 2 stycken filmer. Jag har fått dem från Peter Lundin. Tack för dig. Tack för de filmerna, Peter. Jag tycker dessutom att du filmar bra. För du har lyssnat på när jag säger att håll kameran still och liksom inte få runt med den. Utan du tar sjok där, precis som jag säger. Så en bild där och sen en bild där. Och så tar du 5-10 sekunder där. Och det blir jättelätt för mig sen att klippa ihop det här och stabilisera bilderna och lägga till lite texter då.
För när man går runt så här och bålar med kameran, det blir liksom väldigt komplicerat. Så tack Peter, du är jätteduktig på att filma. Och du får gärna filma fler tunnelbanestationer. Vi laddade upp 2 stycken då, de skulle ni gissa då. Och de flesta har nog gissat rätt. Jag vet inte om det var någon som gissar fel överhuvudtaget. De flesta gissar rätt. Det blir ju lite grann bara lite Stockholmscentrerat. Jag ber om ursäkt för det. Men så är livet just nu. För mig är ju liksom allting Stockholmscentrerat. Det är inte ens Stockholmscentrerat, det är ju Haninge-centrerat. Jag kan liksom inte förflytta mig så mycket. Det blir väl bättre sen, va? Ja, det kanske det inte tar snart se mig åka pågatåg om det går som det går då. Ja. Så är det med det. Det var de två. Och sen så laddade jag upp en film till då. Och det var ingen frågefilm utan det var en film från Stockholms central. Och det var också på samma tema. Jag satt där, jag hade massa material. Jag ska klippa någonting idag. Jag känner liksom, jag ser glada människor. Det ska vara sommar eller inte vinter. Och de ska liksom röra på sig och de får vara nära varandra. Och de ska inte ha munskydd och så. För jag är lite trött på att se alla människor med munskydd. Inte för att det är fel på att de gör det. Det är absolut toppen att de gör det. Men det blir ju liksom, det blir så sjukligt över allting. Ja, så då tror jag hittade jag de här underlaget då från Stockholms central med pendeltågen då. Stockholms pendeltåg så gick då på spår 13, 14, 15, 16 då på den tiden. Innan de grävde ner dem i tunneln va. Ja, jag tyckte det var trevligt. Och så de där ungdomarna som fightas med varandra. Skoj för att killen är tjejen. Det var roligt va. Ja, jag tyckte det var trevligt den där filmen då. Och det är kul att sitta och klippa film. Jag tycker det är ganska roligt faktiskt. Jag tycker jag liksom, det går ganska lätt för mig. Så är det. Ja, hoppas du tycker filmen var trevlig också. Så är det där. Då har vi pratat filmer då. Det kommer säkert lite fler filmer också. Men så kommer ju den här filmen. Ja, den ser ju. Det har jag redan gjort då. Det har jag redan gjort klart den när ni ser den. Ja, nu strular jag till. Nej, men det är så. Ja, nu när jag pratar så är ju inte filmen gjord. Men när ni ser den så är den ju gjord va? Ja, ser den. Ja, vi kan säga vi har lite kommentarer här också. Vi har väl någon fråga här som är lite större än andra. Och av någon konstig anledning så kommer den från Bobo Pepparot också. Han lyfter ibland lite speciella frågor. Vi var ute idag, ska vi tänka efter 2 svängar har jag varit ute och då precis så. Och den andra gången tror jag, det var väl då så jag tog lite bilder så jag ser bilder rulla här och förbi va. Vi går de vanliga svängarna så det blir inga konstiga, det blir liksom inte några annorlunda bilder. Jag ser en kille ibland, det är en kille som han är ju yngre vad jag är då, som bor nere i Pattaya heter tror jag, något sånt där, i Thailand då. Han är amerikaner tror jag, han har ju liksom, han var ju där när det bröt ut va, så han är kvar där nere. Och han har väl någon donna då ifrån Thailand som han umgås med då. Han gör bra filmer. Han gör bra filmer. Och han inleder ju alltid med att han åker liksom med han kör skotrar där nere. Och så där, bilder liksom där han bor och sånt. Det är samma bilder, ofta är det samma. Men man får liksom en känsla av att när han är ute och åker igen va. Det blir liksom väldigt handfast va? Det är därför som jag filmar va. Det ska liksom veta, ja det är samma bussar. Det är samma röda bussar. Det är samma vägmaskiner och sånt och kanske som vi har sett tidigare. Men jag filmar varje dag så är det liksom lite fräscht i alla fall. På något sätt. Och ni förstår vad jag menar. Ja, det gör det. Ni förstår vad jag menar. Så det är mest bara för att ha någonting liksom visa att vi är lite aktuella. Vi rör på oss vidare. Jag var nere och handlat och vi har lastat ryggsäcken full och så knatar jag upp igen då. Ja. Men det får jag lite version nu. Vi köpte kuber. Ja, kuber alltså, det är sån här det är kuber ungefär. Det är riktigt kubform. De är lite, det är sån här thailändsk fryst mat som man kan köpa på Willys bland annat. Då. Lite olika smaker så. Vi har hittat 2 smaker vi gillar då. Och så värmer vi dem i mikrovågsugnen. Exakt 7 minuter ska de värmas. Och sen smakar de underbart alltså. Det är liksom, jag beställer för att ta en varmkorv då. Ja. Då kan man ju ta en sån här kummi. Det är ofta kyckling och så goda kryddor. Och, ja, det är jättegott det faktiskt. Det är lite, vi passar, vi har ju inte tid att laga mat. Vi har så mycket vi ska göra. Ja, jag hundar vi ska gå ut och så. Jag vet inte, ja, då var det. Vi ska se, vi har några ämnen här då. Vi kan börja med det här då. Mikael Wahlberg då, han säger så här då, apropå en film om köttbullar, jag testade det. Och det ser lite grann kanske också här också. När jag var liten så följde jag med min far i skogen och plockade både lingon och blåbär. Sen gjorde de sylt av det, det var så himla gott. Det där har jag gjort med mina barn också när de var små. Vi var mycket ute och med min svärfar och svärmor då.
De är tyvärr döda bägge två. Men vi var ute med våra barn och plockade framförallt blåbär gjorde vi då. De hade själva hallon och jordgubbar och så. Vi plockade mycket blåbär. Och jag tycker jag har plockat färdigt blåbär om man säger så. Och rensat färdigt blåbär. Så att jag känner inte lika mycket för det nu. Men det var kul. Det blir mycket blåbärssylt då. Till pannkakor framförallt. Ja, pannkakor med blåbärssylt. Det är liksom grejer det. Ja, så det var ofta... Vi brukade, när vi kom hem så var vi hungriga då, så gjorde vi pannkakor på den nyplockade blåbären som vi rörde upp med lite socker och så. Ja. Jättegott. Sen då en annan film, det är onsdagssnacket, det var förmodligen ett par dagar tillbaka. Så det är i tisdag dag, så det måste vara förra onsdag. Donglitär måste vara ett påhitt, för det hittar jag inget på. Donglitär, ja det är Jonathan Nilsson. Jag vet inte riktigt vad han menar med donglitär, men jag har inte tittat igenom hela onsdagssnacket. Men du kan ju förklara liksom vilket sammanhang som det förekommer. Ska jag försöka förklara vad donglitär är. Förmodligen är det jag som har pratat otydligt. Ja, det händer, säger Harry, att jag pratar otydligt. Sen då, igår var det väl så, vi åt rester från en fläskfilé som Harry hade gjort då. Och då fick jag bra tips från Martin Jarenheim nere i Borås. Fläskfilé är alltid gott. Och det går att göra gryta av det också. Bryn fläskfilé med bacon. Och det är intressant. Bacon va. Det är lätt så att den får en yta och låt den gå färdig i gryta tillsammans med paprika, champinjoner, lök, soja och dijonsenap. Det kan jag säga med en gång. Det blir säkert gott va. För så här har vi nog aldrig gjort va. Framförallt inte med bacon och sånt. Men det behövs nog för att liksom få lite grann stinget i fläskfilén. Fläskfilén är ju ibland lite ostingslig om du förstår vad jag menar. Det var nog inte rätt additiv det, ostingslig va? Nej det var det inte. Men det förstår vad jag menar. Och om man då gör det här med bacon då får man inte den här röksmaken till va. Och sen då med paprika, champinjoner, lök, soja och dijonsenap. Dijonsenap är ibland lite underskattat. Det är gott med dijonsenap. Jag brukar ibland ta när jag har varmkorv så här hemma. Vi kör då med wienerkorv och så. Det älskar vi. Vi kan ha dijonsenap på. Och gråter jag inte då så har jag tagit för lite. Ja, så det är så här bitter i näsan. Tack för tipset hör du. Vi ska nog göra den fläskgrytan. Jag ska föreslå det för Harry. Jag har inte tittat här förresten just nu. Hon är ute och går ett ärende och sen kanske hon kommer på besök. Jag har faktiskt varit här och tittat på Netflix hela kvällen, eller eftermiddagen. Peter Lundin då, det var frågan, jag tror det var, jag kommer inte ihåg vem det var som ställde frågan, kanske var det Martin Jarne, om varför det är ibland två lok på godstågen och det behövs. Och då sa jag det fanns ju tre olika skäl till detta. Då antingen är att man behöver det extra dragkraften, man transporterar ett lok, eller man har ett reservlok. Och då säger han Peter Lundin, kör godståg med bägge strömmottagarna uppe så är båda loken i drift och tågen är så tunga och loken ska kunna bromsa och starta snabbare om det är mycket bra med fler RC-lok. Tips, titta på min kanal och sök på RC-lok. Kör med 2 lok. Jag vet att de kör så jag glömt. Kommer inte hela texten med här. Ja, så vi kan titta på hans kanal då, Peter Lundin då. Han har godståg med flera lok där. Påstår han. Jag har inte kollat faktiskt, men allt annat vore ju underligt om inte det fanns det när han skriver det. Ja. Så var det med det. Nu vet ni varför det ibland kan vara 2 lok på godståg. Och i USA finns det mycket lok med många fler lok. Ja, så. Fast där är det ju värst. Fast det är likadant i Ryssland också. Sen var det en film, jag morgonpromenaderna gick runt och hade bilder på en sån här traktor som skottade snö. Och då säger då Mikael Wahlberg, jag kommer att tänka på när jag såg plogtraktorn för något år sedan när jag cyklade till jobbet en vinter med väldigt mycket snö. Jag tog mig knappt fram och före mig åkte en plogare med skopan uppe. Varför ganska irriterande? Ja, han ville väl kanske att han skulle ha plogat framför honom. Ja, så kan det vara. Ja, så är det. Så. Det är någon som håller på att borra det här va. Det är folk som flyttar in och folk som flyttar ut. Och varje gång ska man sätta upp nya tavlor. Så, Sen då är det en gammal test utav äpplemus jag testar. Jag tror att det är SJs must som jag testar hemma i mitt... det är här för att se på bilderna. Och då säger då Mikael Wahlberg att lingon är gott till allt faktiskt. Och det är ju en sanning va. Det är liksom som att efter regn kommer solsken va. Det är ju sanning va. Det är liksom inte vi behöver diskutera. Och efter solsken kommer det ibland regn ja.
Och lingon är gott till allt. Ja, det är samma dignitet på det. Det är ingenting vi behöver ifrågasätta. Nej. Eller hur? Jaha, du tycker inte lingon är gott. Då går det visst mycket här i livet. Ja, så är det. Ja, nej, jag förstår. Alla kan ju inte tycka om lingon. Jag tycker lingon passar. Framförallt på ett stekt fisk. Men det är typiskt så här västsvensk ovana. Ja. Eller vana. Sen är det kring här vad man kan använda sig om mus. Nej, jag använder mig utav mus, men många kör ju då bara med den lilla pekplattan som finns då på laptoparna, tänker jag då. Och okej. Ja, och då säger han så här: det finns de som använder sig av stora pekplattor tillsammans med Photoshop för att teckna serier och göra illustrationer och måla konst. Det är nog har nog en penna till det. Jag undrar hur det funkar att rita om det vore papper samtidigt som man tittar på en datorskärm och ser skapelsen träda fram. Många av de där p-plattorna har ju skärm i sig också då, så man kan liksom, när man ritar så ser man ju vad det blir, va? Alltså man ritar och så blir det också då, ser man det på skärmen då som man ritar på. Ja. Jag tänkte faktiskt köpa en sån där, faktiskt. Det är ganska intressant att du tar upp det här. Vad var det som sa där? Det var, det glömde jag av ändå. Vilket minne man har. Det var han Olle Elvit, han som håller på och filmar rulltrappor och hissar. Nej, men jag tänkte köpa en sån där. Jag hade tankar för att kunna lite grann rita och berätta saker och ting. Ja. Kan jag sitta och rita och så ser ni på skärmen då. Eller på filmen då. Ja. Men det blev inte riktigt så. Jag tänkte de kostar en slant. Och sen tyckte jag kanske inte jag behöver så mycket användning för. Jag är allergisk mot prylar. Vilket beror på, jag har ju mycket prylar. Alldeles för mycket prylar. Jag borde rensa den. Sen säger Bo Pepparot till det här med att filma live också. Här krävs multitask för att göra. Ja, det gör det. Särskilt man ska växla mellan kameror och så. Och det finns en risk, va. Och det är ju liksom det att man alltså, när man gör filmer som jag gör nu på det här sättet. Det finns ju bara en sak som är viktig, va? Eller två saker. Men det är en sak viktig. Och det är ju innehållet. Alltså det är som vi på engelska kallas för content då. Och det är ju inte bara allt jag bara säger och bilder och filmer och så. Det är också det jag gör. Jag själv är ju en del av innehållet. Ja. Vi gör det på ett bra sätt, så är det bra. Så att jag plus det som jag berättar och plus filmer och visar är ju innehåll. Om man då håller på med lite annat också, byter kameravinklar och sånt, det kan man göra. Men man får ju liksom inte gå och offra innehållet, va. Och därför har jag ju valt det här upplägget då som jag har då. Jag har en mobilkamera, jag har bara en kamera jag kör med, jag har en mikrofon för att få ett bra ljud. Ljudet är ju viktigt också. Och sen har jag innehållet, va. Jag växlar inte kameran som ni ser. Jag får växlingen, dynamiken i bilderna, det får jag genom att jag lägger i filmerna då. Eller bilderna i era kommentarer och så. Därför att det är ju lätt att man liksom håller på med tekniken och gör konstiga bildväxlingar och sånt. Det gör jag ibland också, va? Men inte i de här filmerna. Här är innehållet viktigt. Jag tycker det är viktigt att man liksom inte låter formen ta överhanden, utan det är innehållet så. Så tänker jag i alla fall. Så får ni tänka vad ni vill, va. Men jag ser många som gör videofilmer där jag märker att de har massa sådana här övergångar, transitions, va, där det skakar till eller blixtar till och sånt där. Och det är kul. Men viss publik vill vi gärna ha det också. Där liksom alla bilder ska snurra runt och sånt där. Men jag tycker att innehållet är viktigt. Och det är nog så svårt, va. Det är svårt att göra bra innehåll, va. Ja. Jag får ju jättegod hjälp av er, va. Men multitasking, ja, så är det. Sen då den här filmen då från Stockholm. Ja, just det var filmen idag och då var ungdomarna som boxades och så. Så säger då All the Elevators då, alltså han som filmar hissarna då. Och vad jag saknar extra. Och då svarar Martin Helgen, jag vet inte vem Martin är, men välkommen ändå Martin. Det är du inte ensam om det. Och det är många som gillar extra då, va. Och det... Ja, det när man åkte ibland varma sommardagar då, så kom det och man väntade, nu ska jag sätta människor X60 då, eller X60B, och för att vara svalt och skönt och tyst och åka hem. Så kom det en X10 då som öppnade fönster och skamlade och sådär. Jo, det var klart, det var ju charmigt då, men så himla bekväma var de inte. Eluttag fanns det inte och luftkonsen fanns det inte och de skamlade. Ja, jag förstår att ni tycker att det, och det är klart att det finns en nostalgivärde då. Men jag tycker på något sätt att det gäller att också bejaka nyheterna som kommer. Ja, det är i alla fall vad jag tycker. Men jag är så gammaldags så jag tycker om nyheter. Så är det, ja. Men det är pojkar och flickor. Vi har faktiskt lyckats nästan hålla oss runt 20 minuter. Så jag tänker
faktiskt dra nytta av detta och säga så här. Det var otroligt kul. Som vanligt otroligt kul att få lov att träffa. Att få ta del av era synpunkter i det. Men innan vi gör detta då så ska jag ta en. Jag märkte att jag glömde den viktigaste ämnet. Nu kommer vi gå över 20 minuter i alla fall. Typiskt. Nu misslyckas jag igen. Men vad gör jag inte för Bobo Pepparrot? Han tar nämligen upp en sak som jag faktiskt har själv börjat lyfta upp lite grann tidigare. Men han har tagit en ytterligare nivå. Och det här är då med viss övertagande av nattågstrafiken till övre Norrland. Jag ställde mig frågan lite grann, hur går det med detta då? Hur funkar det och så vidare? Jag själv gjorde lite research och sånt och kom fram till att det är lite igångkörningsproblem och sånt då. Och sen har vi då konkurrensen med SJ som kör upp till Umeå då, med sina nattåg då. Och då säger då han, Bobo Pepparrot, han börjar med så här, kors i taket ännu är inte under tid förbi. Pepparrot ska vara tågrelaterad. Annars kan ju hålla sig till mat och röglig ost och sånt. Ja, han säger. Jag är lite nyfiken på hur du tänker följande. Och det är att priset då för att resa med Vy då är mycket högre än vad det var att resa med SJ. Och det är någon som skrev så här då, var det en kille som heter Björn Diamant från Luleå. Att han vill åka coronasäkert i enkelkupé. Det kostade 1200 kronor upp till Luleå. Med SJ nu kostar det plötsligen 2600 kronor för att åka med Vy. Och han frågar då varför det ska vara dubbelt så dyrt att åka med Vy då. Och jag har ingen förklaring till det va. Jag kan inte ens bekräfta att det är så. Men jag har ingen anledning att tro annorlunda. Och sen när han ska åka då, vill man åka liggvagn så trycker de in 6 personer i liggvagnen. Och han frågar hur coronasäkert är det? Och det är en mycket relevant fråga då. Jag skulle ju då kunna ha gjort lite research innan jag satte mig ner och pratade med då. Och titta på det. Men man kan ju till exempel boka Stockholm-Umeå då med bägge de här 2 operatörerna. För det går ju bägge 2 va. Jag menar, SJ kör ju till Umeå också. Så kan man ju se om det är någon skillnad. Men det är ju samma vagnar. I grunden är det ju samma tåg. Fast det är bara olika operatörer. Men det är samma vagnar. Se vad kostar det att ta en enkelkupé upp till Umeå med Vy och respektive med SJ. Man kan ju prova, de går ju parallellt tågen. Ja. Där kan man ju se om det är en prisskillnad. Det är möjligt att SJ höjer sina priser också va? Nu när de märker det att vi höjer sina priser. Jag vet inte. Jag kan inte kolla det, men ni kan kolla också och berätta för mig vad ni kommer fram till. Är det så att vi är mycket dyrare än SJ? Ja. Det kan vara intressant. Det måste ju kul. Sen är det kanske så, jag vet inte, jag hade inte kollat det innan också. Det är ju så att priserna när man åker med nattåg va? Det spelar ju inte så stor roll om man åker 3/4 eller hela sträckan. Va? Jag säger så här, om man nu bokar till exempel nattåg från Stockholm till Umeå, då kan de inte sälja sen platser från Umeå till Luleå. De kan ju inte bädda om sängarna och så åka den sista timmarna den vägen. Så att jag tror att det kostar lika mycket ungefär hur långt man åker om man väljer till exempel enkelkupé. Eller sovande eller någonting sådant. Ja, det har jag inte. Det är intressant. Så men då, ni har en uppgift då, hjälp mig med detta. Hur mycket dyrare är det att åka samma sträcka med Vy jämfört med SJ? Eller är det samma pris va? Och kostar det extra att åka längre med nattåg? Blir det dyrare att åka till Luleå än att åka till Umeå eller åka till Sundsvall? Om man åker till exempel en enkelkupé. Ja. Det borde vara samma pris, för de kan inte sälja liksom resterande bitar va? Det kan de göra på sittplatser va? Ja, men det blir ska du åka till söderut. Till exempel med X2000 så är biljetter Stockholm-Linköping billigare än Stockholm-Malmö. Därför de kan sälja biljetter från Linköping ner till Malmö sen också. Ja. Nu drog vi iväg i tiden. Fantastiskt var det. Det är så roligt att träffa er. Det är bara tiden rinner iväg. Hoppas ni tycker det är lika roligt. Men nu slutar jag. Och i och med det säger jag som jag alltid brukar säga. Håll avstånd nu. Nu hjälps vi åt. Nu gör vi tjuvrusningar. Tvätta händerna så ni bryter smittkedjan. Och ni sjuka stannar hemma. Och är det relevant så testar ni er. Och och så åker ni tåg eller buss eller kollektivtrafik i rusningstid. Ja, då tar ni på er naturligtvis också munskydd. På det sättet så hjälps vi åt så. Det är det som behövs nu. Nu håller vi ihop va. Skit i vad MSB generaldirektör, skit i vad de andra gör, influencers gör som våra stora fester. Bry er inte om det. Allt det här vi gör, allt det här vi anstränger oss för, det är för att skydda och hjälpa oss själva och de som vi tycker mycket om, våra nära kära. Det är så enkelt som så. Sen får de åka till Kanarierna och de tycker att de behöver göra det. Och det är absolut nödvändigt. Ja. I med det pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Imorgon onsdag, då kommer jag ha ett onsdagssnack. Ja, och det har du ju alltid. Ja, det har jag alltid. Ser du det? Och ni är välkomna allihopa. Ja, du. Alla är ni välkomna. Vi ses imorgon på onsdag. Om ni kan, om ni vill, om ni vågar.
Jag ser fram emot att träffa er. Som vanligt, ha det bra. Hej då!